Okej, jag har försökt att sätta upp den här setupen i typ 7 år nu. Och va, alltså jag, varför har jag typ 70-11 kuddar för? Filt, för det är skitkallt, verkligen. Wow, jag fryser. Okej. Nej, zooma in lite. Mörd. Ni ser inte maten, jag måste zooma upp. Hallå i stugan. Nu så ska jag göra en liten video där jag bara snackar. Jag har, alltså grejen var, okej. Det är så här att jag ville göra en video helt enkelt. Jag har ingenting att göra, klockan är 7 på kvällen och det är torsdag. Jag har ingenting att göra. Jag har fått massa frågor på min Instagram. Jag har även lite saker jag vill prata om, så jag tänker, why not make a video? Och sen så tänkte jag, jag måste ha något att äta för att jag är hungrig. Och då kom pizzan precis nu och jag tänkte precis spela in videon nu, så sorry, men det blir mukbang. Och jag vet dock inte vad det här är. Men jag har beställt, nu lägger vi där. Jag har beställt pizza. Ska visa. Och jag har inte blivit en riktig amerikanare yet. Så jag käkar med gaffel och kniv. Well well. Ja, i alla fall, så jag har fått massa frågor på min Instagram, så jag tänker prata om någonting, ta en fråga, ta lite frågor, prata om någonting, käka, chilla. You know the drill. Jag vet inte hur lång den här videon kommer bli. Men tänker det kan ju vara kul att om det finns någon där ute som saknar mig, kanske ni vill äta tillsammans med mig. Jag vet inte varför jag tog en ny tallrik, för att grejen är att jag kan ju skära rakt här. Hoppas att den inte är kall, för jag orkar. Alltså jag har hållit på med den här setupen i typ, jag har hållit på med den här setupen i typ, alltså jag skämtar inte, en halvtimme. Oj. Så jag vill inte gå och värma den här. Åh, jag behöver inte dricka. Skit. Åh, den är pisskall. Nej. Det är inte konstigt. Jag fick pizza en timme sen. Det är inte konstigt att den är kall. Jag går och värmer den här helt enkelt. Hämtar en vatten och kommer tillbaka. Guess who's back? Back again. Nelly's back. Oh my god, jag höll på att ramla. Varje gång jag sätter mig här känns det som att den går sönder. Okej, jag har min pizza här. Jag har inte värmt hela, men jag kommer inte äta hela. Jag har min vatten. Okej, filt. Nu kör vi. Så, nu har jag värmt halva pizzan här. Så det jag ville prata om i den här videon, det var bland annat att jag har vloggat på julafton. Men ni kanske har insett, det finns inga julvloggar. Och det finns en anledning till det. Det är för att jag har tappat bort alla videos. Alltså, det hände någonting jättekonstigt, så alla videos försvann på min dator. Och även om jag får tillbaka dem, så kommer alla vara under ordning. Oordning, och det kommer inte alls vara lätt att fixa ihop allt. Så ja. Så det vill jag bara säga, att det kommer ingen julvlogg. Så ni får vänta till nästa år när jag julvloggar i Sverige helt enkelt. I'm sorry. Jag hade verkligen velat haft vloggen härifrån, men ja, ja. What to do. Åh, vad mycket bubblor i hela min kropp. Sparkling water. Det gör ju det. Om ni har tappat mobilen i pizzan. Jo. Så jag har fått lite frågor här. Jag gjorde en sån här frågegrisemojs på Instagram. Jag tänkte ta lite av de frågorna helt enkelt. Så en fråga här. Hur gamla är dina familjemedlemmar i din värdfamilj?
Jag har en världssyster. Hon är 18. Min värdbror 16. Min värdmamma är typ 44. Det är dem. Det är min värdfamilj. Och sen en till fråga. Vad är det bra och mindre bra med att vara en utbytesstudent? Det är bra i alla fall. Det är att man får, alltså jag tycker det är bra. Man får uppmärksamhet och man är speciell. Och man sticker ut från resten. Liksom man är liksom från ett annat land. Så det tycker jag är bra. Det som är dåligt kanske, men det är bra på ett sätt också. Men det tycker jag att man inte är van med kulturen här. Och man är inte van med hur alla är och hur man ska bete sig typ, förstår ni? Så alltså, man känner sig fett utanför hela tiden. Inte för att jag är det, men alltså jag tillhör liksom inte riktigt dem för att de är så himla annorlunda från mig. Det är i alla fall hur jag känner i Iowa. Idag så har jag fan min värdmamma åkte till Mexiko. Och jag måste alltså, jag måste verkligen säga alltså, jag är så glad och tacksam över hur många som har börjat prenumerera till mig, på mig. Alltså det är så många som, alltså vi typ, hur mycket är vi uppe i nu? Vi är uppe i 795 prenumeranter precis nu när jag spelar in den här videon. Och det är alltså torsdag. Klockan är 20:11. 20:11, alltså 11 minuter över 8. Och alltså jag är så glad för det kommer så många, det är så många som prenumererar. Alltså det, jag har fått så många prenumeranter. Och jag är så tacksam över det och det är så kul. Och varje gång jag går in så är det alltid flera. Och det är så kul att det går uppåt varje dag. Och folk är så himla snälla. Alltså, mitt mål med att starta den här YouTube-kanalen var att hjälpa folk som skapar utbildningsår. För att när jag åkte, jag märkte att det var väldigt svårt att hitta YouTubers som verkligen filmade varje dag och aldrig slutade så här, så man fick se från början till slut. Hela tiden, allt som hände. Jag hittade inte en enda YouTuber som gjorde så. Det var vissa som lade ut, typ Lille Kungs och massa fler, som lade ut typ så här 7 videos från hela året. Och då känns det som det är bara highlights från året. Och jag vill ju liksom visa hela livet. Både ups and downs och vad som kan vara bra och vad man kan tänka på och jada jada. Så jag är så glad att jag har ens hjälpt en människa med det. För det är mitt mål att hjälpa så många människor som möjligt. För jag har ingen annan anledning. Alltså jag älskar ju att redigera. Det är det bästa jag vet. Alltså jag ser fram emot att redigera den här videon. Det är roligare att redigera än att filma. Även fast det är skitkul att filma. Vad är grejen att jag ska äta mitt i meningen? Men jag älskar att redigera. Och det är klart att jag skulle ha fortsatt fast ingen prenumererar. Jag skulle gjort det för min egen skull. För i framtiden kommer jag kunna kolla tillbaka på det här och det kommer vara så kul att kolla på. Istället för bilder och text så har jag liksom videos att se tillbaka på. Och det är inte så att videorna kommer försvinna om några år. Alltså jag kommer kunna se dem säkert om 10 år. Förstår ni? Alltså det är skitkul. Och alltså den här kniven är inte ens en kniv känner jag. Och jag, alltså om du tänker på att skaffa en vlogg eller någonting, skaffa en YouTube-kanal istället. För mycket roligare tycker jag att kolla på i framtiden. Alltså man ser hur man såg ut mer och hur man pratade, hur man utvecklades, hur man ser allting så här, istället för bara läsa vad man har gjort. Jag tycker det i alla fall. Men, och jag har sagt det här på Elef Snapchat som jag tog hand om. Att om du har en YouTube-kanal eller någonting, skriv den till mig så jag kan kolla in den. För jag vill se hur alla andra har det på sina år. Det skulle vara jättekul. Är det bara jag eller är kanterna godast? Jag har alltid tyckt det på pizza. Jag säger, tycker kanterna är goda, sen så, alltså själva pizzadelen är väl typ okej, men kanterna är riktigt goda.
Let's answer some questions. När kommer du hem igen? Jag kommer hem i juni någon gång. Man vet inte när. Jag vet typ när, men jag kommer inte säga när. För det är kul att överraska folk hemma. Men jag vet inte ens riktigt när heller. Men någonstans i juni kommer jag hem i alla fall. Så typ halvvägs jag kommer snart. Har du lärt det som du bor hos lite svenska? Ja, jag har lärt Zoe lite svenska, men hon verkar inte vilja lära sig så mycket. Jag vill göra en video med henne när jag lär henne svenska, men hon verkar inte så här motiverad till att lära sig det. Så jag kanske gör en video med min hostmoms bror, för han vill lära sig svenska, det är helt sjukt. Han fick en bok av mig och han läser den varje dag. Alltså det är så här bok om att lära sig svenska typ, och han läser den hela tiden. Så jag kanske kan kolla om han vill göra en video med mig, hur man lär jag lär han svenska. Om ni vill det, skriv det i kommentarerna. Betala din värdfamilj för dig om ni reser någonstans. Och nej, om vi reser till Chicago, då fick jag betala själv allting jag gjorde. Eller typ om jag vill ha någon mat eller något när vi käkar ute, då betalar jag när vi är på en resa. Men om vi är hemma och käka på restaurang, då betalar min värdmamma. Så ja, det är väl svar på den frågan, är väl nej, inte i den här familjen. Då betalar jag. Alla värdfamiljer är som sagt olika, så det betyder inte att alla är som min liksom. En sak jag vill berätta. Jag kommer göra en video om det här, of course. Det är att jag ska ha en giveaway. För jag kommer få, eller jag kommer få, när jag får 1000 prenumeranter så vill jag ha en giveaway, för det är kul. Rätt god pizza. Det giveawayen är, det kommer jag berätta senare i en video. Men det är så att jag har inte kunnat köpt själva grejen för att mitt kort, alltså det händer, ja, herregud. Alltså grejen är att jag har ett kort, men jag tappade bort det. Så vi har spärrat det nu. Och sen så hade jag mitt andra extra kort, men det har jag glömt koden på. Så jag har fått beställt ett nytt kort nu. Och det, när det kommer, kommer jag köpa den här grejen. Och sen kommer jag ha giveaway. Ja. Och giveawayen kommer vara på min Instagram. Så ni får se till att följa den här på en gång. För att där kommer ni kunna vara med på giveawayen. Och jag kommer som sagt berätta mer om den i framtiden. Men just nu så vet jag bara att jag ska ha en giveaway. Och jag vet vad jag ska giveawaya ut. Men jag kommer berätta mer hur man är med i den och grejer senare. Jag kan ta en till fråga, för jag vet inte vad jag ska säga nu. Kan du inte göra en video på hur du gör ögonbrynen? Alltså jag har fått rätt många komplimanger av mina ögonbryn. Och det är jag så glad över, för att alltså det bästa komplimangen jag vet, som jag kan höra, det är du är rolig och du har fina ögonbryn. Och typ jag älskar dina kläder typ. Det är typ de tre topp. Det är typ de tre topp bästa komplimanger man kan ge mig. Och det är de jag blir mest glad över. Så om du vill göra mig glad, säg att jag är rolig eller har fina ögonbryn eller bra kläder. Men ja, absolut, det kan jag göra. Jag vet inte om det kommer bli en hel video dock, för att det skulle vara jättekort video. Men absolut, jag kan göra det. Vill ni ha en hel video som kanske blir typ 2 minuter lång? Vill ni ha i en vlogg, eller ska jag göra en hel smink tutorial? Rösta där eller där, jag vet aldrig. Någonstans där. Ni får rösta i alla fall om jag ska göra en hel sminkning. Och för att jag älskar smink jättemycket. Jag gör verkligen det. Jag brukar, i Sverige så brukade jag
när det var Halloween så sminkade jag hela tiden. När min syster skulle ut, när min mamma skulle ut, när, alltså jag sminkade folk hela tiden och det älskade jag. Okej. Jag tänker att, alltså jag har så himla mycket mer att säga, men grejen är att den här videon kommer bli typ 7 timmar lång då. För jag funderar på att göra en video om, det kan ni också rösta här eller här, jag vet inte. Jag funderar på att göra en video om min syn på livet. Lät skitdeep. Men alltså, ja, men jag vet inte hur jag ska förklara, för typ jag kan säga lite kortfattat att jag klarar inte av ordet nöjd, om ni förstår. Alltså jag klarar inte av när personer är nöjda med sitt liv. Att de så här, nej, de ger upp, de vill inte, de vill vara nöjda. Och det förstår jag inte, och jag vill förklara hur jag tänker och hur jag ser på livet. Om ni förstår. Så om ni vill det, att jag ska göra en hel video om det, för att grejen är, om jag skulle börja prata om det nu skulle den bli för lång. Och jag vet inte ens hur lång den här videon är nu, men jag har tagit den nu. Och jag kan köra lite de sista frågorna bara, eller några till frågor. Men alltså, jag vill verkligen göra en sån video för att jag tror det kan få folk att tänka på ett annat sätt. För att jag är väldigt, alltså jag skulle säga att jag är en väldigt positiv människa. Men jag tänker väldigt positivt i många sammanhang. Och jag vill, jag mår oftast hela tiden bra, är fort oftast taggad, excited på en, på saker. Alltså så här, om ni förstår. Så jag vill dela med mig hur jag tänker för att kanske hjälpa någon. Jag vet inte. Skulle det vara en bra idé? Skriv, eller rösta, jag vet inte vad det är. Någonstans kan jag lära mig. Där, tror jag. Där. Ser ni den här runda grejen där uppe? Nu kommer du ut så här. Där kom du ut nyss. Och sen trycker du där och sen röstar du. Oh! Om det är det. Jo. Det här var en bit som inte var vänd. Jo! Okej, jag dricker i sista vattnet nu. Jag tänkte svara på de sista frågorna. Eller det var väldigt många som var lika faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Så jag svarar på de som inte är lika. Det bästa med USA har jag redan svarat på, va? Eller nej, det har jag inte. Det bästa med USA är, den är skitsvår. Alltså det är typ så här kanske att folk är så framåt och så utåt och så rakt på sak. Eller jag vet inte om jag gillar det där med rakt på sak, för det kan vara läskigt ibland om jag ska vara helt ärlig. Jag kan, alltså om ni vill så kan jag en storytime på stalkers jag har haft här hittills. Ja. Så jag tror att det är nog det bästa, att folk är så utåt och så framåt och så typ glada. Sen tycker jag för övrigt att Sverige är ett mycket bättre land dock. Är folk överlag långa eller korta? Är det som i Sverige? Konstig fråga kanske. Det är ingen konstig fråga. Eller ju kanske lite. Det är typ som i Sverige tror jag. Ja, det är ingenting jag har tänkt på. Men ja, det är som i Sverige. Kanske lite längre. Hur roligt på en skala 1-10 var det att Nathalie och Jens kom på besök? Det var 10. Helt, alltså det var så kul. Det var skitgud. Jag saknade er jättemycket. Det var för övrigt Nathalie som ställde frågor om ni inte förstod det. Nu har jag svarat på alla frågor. Nej men gud. Det kanske kommer komma fler frågor imorgon, men då får jag svara dem på en annan video. Det var nog allt för den här videon. Jag vet inte om den blev skitlång, jättekort, jag har ingen aning. Okej, alltså det är så bra timing. För att just nu så blinkar kameran och grejer. Den stängdes av för jag hade spelat in för långt. Jada. Så det här blir skitbra. Nu tycker jag att vi säger hejdå helt enkelt. Så får ni ha det så bra. Godnatt och oj. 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 För tidigt. Nej. Yeah.
godnatt och vi hörs. Eller det är söndag idag, eller det är fredag, eller det är torsdag idag, men det är söndag idag för er. Ja, skitsamma. Vi hörs på antagligen onsdag, antar jag. Hejdå! Oj. Åh, oh, himla dåligt. Jag når inte kameran. Hallå.